Och välkommen till en kopp kaffe med Amanda. Vem är det jag pratar med nu? Tjena, jag ringer från Skara. Hej, du är anonym från Skara. Jag skulle bara säga att Ebba Busch-Thor och jag turnerar just nu land och rike runt. Ja just det, vad roligt. Ja, och då är det viktigt, vad kan jag säga, att folk kommer. För då ska vi visa det som är viktigast för Sverige. Ja, du menar att vi ska få berätta om KD:s politik och få träffa Ebba Busch-Thor? Va? Nej, Bert Karlsson naturligtvis. Ja, naturligtvis. Tack för att du ringde till en kopp kaffe med Amanda. Du kan också ringa mig på 021 12 13 10. Men...